Finns det något tråkigare än glesbygden? Va? Ingen oroa sig för något. Eftersom det inte finns något att oroa sig för. Ända tills nu. Det enda som syns är gråsparvar. Det finns ingenting här. Bara en man kan rädda dem alla. Helvete. Helvete. Och han är ute efter hämnd. Innan skogen blir rena smörgåsbordet. Ta skydd! Vad tror du det kan vara? Och så var något överdimensionellt mördarvapen från... Nu är du tyst! Annars får du en extra nästor! Och inte ens jägarna går säkra. Beväpnar du? Ser vi oss ut på jakt? Däckar! Vad är det för något? Ingenting som tillhör Karlstad, fan. Stort jävla! Jävla monster det! Den gamle och monstret. Den enda räddningen passerade bäst före datumet för 40 år sedan. Vill du smaka på kedjan eller? Den gamle och monstret. Vet du vad? Du är en ful jävel! Hörru, alla pratar värmländska. Vart har den älgen tagit i vägen? Hur allt köttet hamnade uppe? Hela älgen? 10 dagar. En dålig kaliber på den bössan.